Det var ju inte så otippat att jag skulle ta på mig gitarren. Men min... det känns helt konstigt att säga det. Min fru, liksom så där. Jag kunde lika gärna säga min flickvän, min lilla flicka. Min lilla tjej. Ja, nej, men... jag skrev en låt till dig skittidigt, så bara direkt, för att du skulle tycka det var lite häftigt. Så. Sen har det tagit 3 år, men nu har jag skrivit en till här för ikväll. Den heter... det här är faktiskt inget att skratta åt, så, utan ja, det är från, från hjärtat. Årskort på ett gym. Idag tänker folk, hon är inte sann. Vad fan gör hon med han? När hon kan få en riktig fullblodsman. Men denna kärlek är mera än vad två ögon kan förstå. Är det bara du och jag? På Larmtorget föddes våran nyfikenhet. Unionsgatan följde upp med intimitet. Och från idag är det du och jag i evighet. För är du kall, så är jag varm. Sova på min arm, är någon dum och rätt och grym, ja då går jag och skaffar årskort på ett gym. Idag tänker flera miljoner, de flesta relationer slutar ganska snabbt med separationer. Men denna kärlek är mera än vad två ögon kan förstå. Idag är det bara du och jag. Och tycker du om en låt, så köper jag upp hela skivbutiken. Har du bråttom hem, så stannar jag upp hela natttrafiken. Men jag ska aldrig någonsin göra dig besviken. För är du kall, tja-lala, så är jag varm, tja-lala. Är du trött, tja-lala, så kan du få sova på min arm. Är någon dum, tja-lala, och rätt och grym, tja-lala.